Programmet presenteras av Prioritet Finans, Obro och GT Expressen. Mattias Bjärsmyr, seger i cupen mot Helsingborg. Jag får börja med att gratulera. Ja, tack så mycket. Om vi börjar med den här härliga rensningen i slutet. Hur gick det till där egentligen? Det går väldigt fort. Det kom ett inlägg, ett bra inlägg från deras sida där jag har en eller två man bakom mig, tror jag, som i vilket fall har gjort mål. Sen kan man ju ställa frågan om jag borde rensa åt det hållet eller försöka få den att bollen fortsätter bara. Men ett bra lag har tur och bra spelare också tur. Så, ja. Nu är det ju Brommapojkarna på söndag hemmapremiär. Hur går tankarna där? Nej, det är alltid kul att få spela hemma, även om jag tycker att Häckenmatchen senast kändes som att vi spelade hemma. Med tanke på att vi hade många bra support också. Så, men det är klart att komma in på gamla Ullevi igen nu ska bli kul och hoppas vi får en bra start där. Nu är det ju Brommapojkarna. Jag tror inte ni har fått mycket info om dem ännu kanske. Men vi vet ju bland annat, Bergkrot finns ju där uppe säkert som forward. Snabb, är det något speciellt man tänker på då? Nej, snabba spelare är väl alltid jobbigt att möta såklart, men det är inget som vi ändrar vårt spel på grund av att de har snabba forwards, utan det är väl något som vi där bak får tänka på i så fall, bara det är väl det enda. Filip Haglund, om jag säger två riktigt bra genomförda matcher av dig själv, håller du med mig då? Men det har varit bra, men jag känns bra under hela försäsongen, så jag har egentligen bara försökt spela på som jag har gjort. Sen så skönt för ett mål mot Helsingborg. Det blev väldigt nedtryckt i den matchen, så jag vet inte riktigt om vi var lika bra där som vi var mot Häcken. Men skönt med två vinster. Ja, målskytt senast. Kan du berätta om målet? Kommer inlägg från höger och jag tar mig in i box. Deras mittbackar nickar ihop, så bollen kommer jag ta banan på bröstet. Så det slår in den med vänstern i Per Hanssons vänstra hörn. Kändes bra, va? Ja, det känns bra. Jag vet inte, det gick fort. Jag hade inte ens tänkt att jag skulle göra, utan det bara skedde helt enkelt. Brommapojkarna på söndag, hemmapremiär. Ditt gamla Brommapojkarna, vad vet du om dem idag? Jag vet ganska mycket, vågar jag påstå. Såg dem mycket förra året och en del av dem har jag även spelat med själv, så att jag har bra koll på Brommapojkarna. Om vi tänker oss matchbilden, troligtvis lite annorlunda mot de matcherna de spelat nu tidigare här. Håller du med mig då? Jo, det är möjligt att det blir så. Sen så BP är ett spelande lag och jag tror inte de kommer att stå och skicka långt. Och samtidigt så måste vi också bygga på det vi har nu med bra defensiv och tight lag. Självklart så kommer vi säkert ha mer boll mot BP än vi haft de senaste två matcherna. Men ändå, det är viktigt att stå kvar med det defensiva och göra det bra. Hemma på Gamla Ullevi, hemmafansen i ryggen, kittlar det lite extra och få kliva ut där på söndag? Ja, det är klart det gör. Men det ska bli ruggigt kul. Det har ändå varit en lång försäsong och äntligen får vi kliva in på vår egen hemmaplan nu. Härligt, kör hårt. Det ska jag.